Vi fortsätter på algebra, och uttryck och eh, parenteser som vi började tidigare med förra gången. Nu handlar det om att multiplicera in i parenteser. Eh, men innan vi tar algebra, det vill säga bokstäver, så ska vi försöka härleda var det här kommer ifrån. Det multiplicera in. Ja, ni ser så småningom. Eh, vi ska räkna ut arean för den här. Vi vet att den sidan är 3, den är 2 och den är 4. Nu skulle jag kunna ta och räkna ihop alltihop på en gång. Jag skulle kunna göra så att jag tar 3 gånger sex. 18 kvadratcentimeter. Men om jag vill räkna dem var för sig, den för sig och den för sig. Då gör vi det här nedanför. Då blir det alltså 3 gånger två. plus den här arean och den är ju 3 gånger 4. Det kommer fortfarande bli 18 därför att det blir 6 plus 12 är lika med 18. Men jag kan även göra så här att den där sidan gånger så plussar jag ihop de här först. 2 plus 4 För det som händer då det är att Jag kan plussa ihop dem Och sen ta gånger 3 Men jag kan även Multiplicera in trean först Och det man gör då det är att Man tar 3 gånger 2 först Plus och så tar vi 3 gånger 4. 3 gånger 4. Och Då får vi precis det här. 6 plus 12, 18. 18. Varför håller vi på med det här? Jo, därför att det kan ju vara så att det är någon sida vi inte vet här. Så här kan vi inte räkna ut hela allt på en gång. Oj. Utan här måste vi göra små steg. Vi skulle kunna göra så här att vi tar 3 gånger x plus den här arean, 3 gånger 4. Lika med 3x plus 12. Men jag skulle också kunna göra den här varianten med parentes. Att jag tar den sidan. Gånger. Nu sätter jag inte ut gångertecknet för då brukar man inte göra så där före. Utan Man ska förstå att det är gånger ändå. Gånger hela den här sidan. Hela den här sidan är x plus fyra. vad var det vi skulle göra? Vi skulle ta den där gånger den första. 3 gånger x, 3 x. Och den där gånger den andra. Plus har vi eftersom vi är plus där. Och 3 gånger 4. 12. Och då har vi fått samma sak. Så det var introduktion till det här med parenteser. Så nu ska vi bara öva några exempel här. 2 parentes x minus 3 betyder att här har vi ett gånger. Så 2 ska gångas ihop både med xet och med 3 Så 2 gånger x är 2x. Minus, eftersom jag har ett minus där. 2 gånger 3 är 6. Och då har vi multiplicerat in i parentesen. 4 parentes 3y plus 2. 4, nu ritar jag inte ut pilarna längre. 4 gånger 3y är 12y. Plus 4 gånger 2 är 8 Sen kan det även vara bokstäver framför här. A, parentes, a minus 4. A ska multipliceras med a. Och a gånger a, det är a upphöjt till 2. Minus a gånger 4 är 4a. Och det kan även vara ännu mer saker här. 3, parentes, 2x plus 1, minus 4x, 4, parentes, x minus 1. Då tar vi och delar av det här och tar var, var och en för sig. 3 gånger 2x. Det är 6x plus 3 gånger 1 är 3. Vi har ett minus där. Nu har vi minus framför en parentes och nu måste vi tänka på att byta tecken här. 4 gånger x, 4x, inga konstigheter. Men sen har vi ett minus, Det borde vara ett minus här, men eftersom vi har ett minus där så måste vi byta till ett plus. 4 gånger 2 är 8. Och så förenklar vi. Vi lägger ihop det här. Vi tar xen, 6x, minus 4x. Vi har 2x. Plus 3, plus 8. Det blir plus 11. Så då har vi både multiplicerat in och förenklat så långt det går.